Uppgift 10. Beräkna längden av sidorna i en rättvinklig triangel där hypotenusan är 13 cm. Förhållandet mellan de andra sidorna är sådant att den ena sidan är 7 cm kortare än den andra. Är du förberedd? Ska bara klistra in. Så, som vi ser nu. Så har jag hypotenusan är 30, rättvinklig. 13, förlåt. Det är centimeter. Om vi kallar den här längre då, kort. Ja, längre, den här basen då. Eller kateten, längre kateten som är x. Och den andra måste vara 7 centimeter kortare. Och det skulle vi leta efter längden av sidorna. Så vi ska bara leta efter x först. Så x upphöjt till 2 adderar med x minus 7 i kvadrat är lika med 13 i kvadrat. X upphöjt till 2, den är kvadreringsregler, så x upphöjt till 2 subtraherar med 2 gånger 7x är 14x. Adderar med 7 upphöjt till 2 är 49. Är lika med 169. Då har vi 2x upphöjt till 2 minus 14x. Adderar med 49. Subtraherar med 169. Både led. Så att den här blir 0. Så har vi 2x upphöjt till 2 minus 14x. Vad blir det? Minus 120. Är det? 120, ja. Är lika med 0. Om vi dividerar båda led med 2 så har vi x upphöjt till 2 minus 7x minus 60. Är lika med 0. Och där är vi beredda att använda PQ-formeln. P är negativ 7 dividerat med 2 plus minus roten ur. Negativ 7 dividerat med 2 i kvadrat minus Q som är negativ 60. Så har vi 3,5 eller 7,5. Då har vi 3,5 i kvadrat. Jag måste använda min räknare. 3,5 i kvadrat. 12,25 plus 60. 12,25 plus 60. Så har vi 3,5 plus minus roten ur. 72,25. Då tar vi roten ur 72,25. Roten ur 72,25. 8,5 är det. Så x är lika med 3,5. Adderar vi bara. Vi tar bara positiva värde. Så 8,5. Så har vi 9 plus 3, så är det x är lika med 12. Hoppas att ni ser det. Så, den här är 12. Den där är 5. Nej, ni ser inte det. X minus 7, 12 minus 7 är 5. Okej, ni ser inte det. 5. Så var är 5, 12 och 13.